I denna genomgången så ska vi titta på det här med lägesmått och vad det är för någonting. Och då är det tre stycken olika lägesmått vi ska kolla på. Lägesmått använder vi för att förklara hur ett material som vi har samlat in ser ut. Och de tre vi kommer prata om är medelvärde, median och typvärde. Medelvärdet, hur räknar vi ut det? Jo, medelvärdet räknar vi ut genom att summera alla värden, alltså vi adderar ihop alla värden och dividera det med totalt antal värden vi har. Jag ska snart gå igenom hur vi gör detta. Jag vill också säga att medelvärde är ett långt ord och ibland i matte så har vi en del förkortningar och det här, denna förkortningen, den betyder medelvärde. Så ser du ett x och ett streck över, då betyder det medelvärde. Median, då ställer vi upp alla talen i storleksordning med det första som är det minsta och det sista som är det största talet av alla de värdena du har. Och sen så ska vi hitta värdet i mitten. Hittar vi inte ett tal i mitten, till exempel om vi skulle ha värdena 1, 2, 3, 3, då har vi ju faktiskt, om vi tittar på värdena i mitten, då har vi ju de här två värdena som är i mitten. Och då så måste vi räkna ut medelvärdet på dem. Och då sa jag ju att medelvärdet, det var ju att vi adderade ihop dem. Sen delade vi med antal som vi, som vi adderade. Och det var ju två stycken. Fem delat på två är ju 2,5. Så, så här hade ty, eller medianen varit 2,5. Typvärde, det är precis det som ordet säger. Typiska värdet ska du tänka. Det, det värdet som kommer upp kommer flest gånger, det är typvärde. Vi ska titta på ett exempel. Då har vi de här 7, 12, 9, 7, 13, 7, 15. Det kan vara åldrar det här till exempel. Om vi ska räkna ut medelvärdet, då ska vi summera, addera ihop alla med varandra. Dividera med antal termer. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken. Det vill säga dividerat med 7. Addera ihop täljaren först. Och det kommer bli 70 dividerat med 7 och det är 10. Median om vi ska titta på de här värdena. Då skulle vi ställa upp dem i storleksordning och hitta det i mitten. Sjuan är minst, det vill säga sjuan ska vi skriva där. Sen har vi två stycken sju till och de måste vi också skriva ut. Alla värdena ska vi skriva ut här med det minsta först och avsluta med det största. Så 7, 7, 7. Sen kommer 9. Sen kommer 12, 13 och 15. Och jag brukar stryka så här för att se vilket som är i mitten. Det finns lite olika varianter. Och då går jag från vänster till höger hela tiden ända till jag inte kan stryka något. Och då säger jag att medianen är 9. Hade det varit så att jag hade fått två stycken tal i mitten, ja då hade jag ju fått räkna ut medelvärdet som jag visade här. Typvärdet, det typiska värdet, vilket värde kommer upp flest gånger här? Och Då tittar vi på det och då ser vi att sjuan har vi där, sjua, sjua, det har vi tre gånger och det är inget värde som kommer fler än tre gånger här, det vill säga typvärdet är tre gånger. Medelvärde, median och typvärde, det kan vi hitta i frekvenstabellen också som vi har pratat om. Har du inte gått igenom det, då tittar du tillbaka på det och då får vi antal värden är när vi summerar frekvens. Frekvensen betyder ju antal och förkortas med ett F. Sen när vi ska titta på och jämföra vilket lägesmått som är bäst att använda sig av i en uppgift, till exempel om vi har 3, 4, 3, 8 och sen har vi någonting som är 201. Och ska vi räkna ut medelvärdet på de här fem talen som vi har här, då kommer vi få ett medelvärde som är här emellan 8 och 201. Medelvärdet det är ju addera ihop de här och dividera med 1, 2, 3, 4, 5. Men det lägesmåttet är inte det bästa. Utan det bästa lägesmåttet när vi har ett tal som skiljer sig väldigt mycket. Då är medianen det bästa. Här ser vi 3, 4, 3, 8. Det är mindre tal. Och sen kommer ett jättestort tal. Då har vi medianen som är det bästa och då ska vi ställa upp dem i storleksordning. Och gör vi det då får vi 3, 3, 4, 8 och 201. Och då så ser vi att det är i mitten här, det blir ju då fyran. Så då är medianen det bästa lägesmåttet så fort det är ett värde som skiljer sig väldigt mycket från de andra.